Bengt Johansson föddes 1942 i Halmstad. Han började här tidigt med att engagera sig i diverse sporter. Spontanidrott är ordet som Bengt och hans vänner själva använder när de pratar om sina fritidsintressen och hur hans uppväxt såg ut. Den var väl ganska trygg hela tiden. Bodde mitt i centrum och det fanns gott om utrymme för att leka spontanidrott. Och vi var väldigt många barn. Stationsgatan, Fräsgatan, Snöströmsvägen i Halmstad vid järnväg. Och de första 4-5 åren då lekte man väl på gården i sandlådan ihop med grabbarna och tjejerna i huset. Men sen kom man lite ut på ängarna och då blev det spontanidrott och burkgömme och sådant. Ja, som kompis var det ju en sån man alltid kunde lita på. Man hade bestämt någonting så gällde det hur den var. Likadant så var han inte riktigt så framåt som man har sett nu, utan han var ju mer lite blyg och lite tillbakadragen faktiskt som tonåring. Medan Bengan helst ville idrotta och satsa på sporten fanns det röster i föräldrahemmet som hellre såg honom lägga den energin på andra saker. Pappa som inte hade studerat så mycket ville väl att jag skulle läsa. Och själv var jag började och blev väldigt intresserad av idrott. Men jag gick på Engelbrektsskolan och kom in från femte klass in på läroverket och gick realskolan. Men jag ville ju gärna spela fotboll i Halmia då när jag var 13 så där, och Fossan undrade när jag skulle sluta leka. Men det jag har gjort i mitt liv, det har jag gjort länge, så jag gick i skolan länge, men jag tog ju studenten. Och pappa ville väl hemma att jag skulle ta över firman. Han hade en byggmästarfirma och vi startade en gummifabrik. Men det blev ju inte, utan jag ville bli gymnastikdirektör. Efter gymnasiet bar det av mot Stockholm för studier och spel i klubben Hellas och även i det svenska handbollslandslaget. Trots att Bengt kan stoltsera med 83 landskamper är han väldigt ödmjuk när han beskriver sig själv. Han påstår själv att han var en ren träningsprodukt och det kan jag nog skriva under på. Han var inte särskilt teknisk och ganska kantig i sitt spel, men han gjorde ju 83 A-landskamper som mittsexa, så dålig kan han ju inte ha varit. En träningsprodukt var jag. Och på den tiden så var det ju så att var man en talang så kunde man komma till landslaget. Var man en träningsprodukt kunde man komma till landslaget. Men idag fordras det både talang, träning och lite tankearbete för att vara med i landslaget. Men jag kom ju in i Stockholm i Hellas. Och där var ju bra ledare, Roland Mattsson, Bengt Sivelius, och så småningom blev Roland Mattsson förbundskapten. Och jag spelade i Hellas, då var det ganska lätt att komma in i landslaget och svårt att komma ur. Så jag gjorde ju 83 landskamper, men jag var ingen höjdare. Bengt var väl en försvarsspelare, det var ingen större teknik, utan men det var alltså en träningsprodukt som vi kallar honom för. Han hade tränat till sig allt han hade liksom. Han hade ingen gratis, alltså det var ju en riktig kämpe. Och på planen går han ju alltid 100%, 110 va. Och sen utanför planen, det var en god gubbe Bengt va. Han är alltid lätt att ha att göra med, aldrig några bekymmer, inga problem. Allting gick att lösa, han såg bara möjligheter så att säga. 1971 valde Bengt att byta klubb från Hellas till Halmstadklubben Drott, huvudsakligen för att kunna behålla sin landslagsplats. Tre år senare, 1974, blev han spelande tränare i samma klubb. För det första, Bengt är väldigt social som människa. Han är, alltså, alla spelare är lika värde, även en bildarspelare lika värde som en ålderspelare. Så han arbetade lika mycket med varje spel, mycket individuell träning och sen var ju bäst när det gällde. De här viktiga matcherna var ju Bengt som bäst. Han kunde ibland, vi skulle spela mot Cliff en gång, så på genomgången vilka möter vi då hans. Men i allsvenskan tog inte han så allvarligt, utan det var när det SM-slutspel som han var. Alltså när han var bäst när det gällde alltså. Man lärde ju sig av andras misstag och förtjänster. Liksom man själv har gjort misstag och förtjänster. Men det gäller ju
att hitta sin egen stil, och att en kopia är ju sämre än originalet. Så jag måste hitta min ledarskapsstil, och det har jag försökt, och det säger jag till alla. Hitta din stil, men ta saker från andra kanske. Det är alltså som handbollsspelare, han var ju kreativ, alltså det var ju han, när vi spelade så kunde han ju ändra försvarsspel under match 4-5 gånger va, så motståndaren var ju helt konfunderad va. Sådana grejer hade han, det var ju han ju först i Sverige med va, och många lag hade ju problem att möta oss, vi kunde ändra från 6-0 till 1-punkt, 2-punkt, till och med spela 3-3 va, och det var ju inga andra som gjorde det, så att där var han ju helt klart som att han hade mycket idéer. Och sen hade han ju en pondus, fast man var kompis så hade man ju, han hade respekt för honom. Alltid var det alltså, man visste var gränserna fanns. Va? Vi hade alltså frihet under ansvar, kallades det alltid, han var ledare. Det var inga, och det var inte ofta det hände någonting heller, utan vi visste exakt vad som gällde. Så jag tror att de första åren så var han nog mer tydlig i sitt ledarskap, hur han ville ha spelet, och att det var mer han som styrde där. Men sen under den här långa perioden så fick spelarna mer och mer inflytande, och då var det nog mer att det var hela gruppen tillsammans som utvecklade spelet. Men jag försöker ju hela tiden att vad ska vi säga, ge medinflytande, delaktighet, gemenskap, överblick till alla. Bara jag själv får bestämma, höll jag på att säga. Men lite av det försöker jag ge, va. 1974 stod landslaget utan tränare, och förfrågan om att ta över gick till Bengan. Det skulle dock dröja ytterligare några år innan han tog sig an uppdraget. Det jag fick när Roland Mattsson skulle sluta 74, då frågade de mig. Och då tackade jag nej, för det passade inte bra i familjeförhållandet. Sen andra gången var det 79. Då gick jag här på högskolan på B-avdrag och läste idrottspsykologi eller idrottsbeteende. Och då tackade jag nej. Och sen tänkte jag, nu är min chans ute. Men så kom de 87 och frågade mig. Jag tror det var julen 87. Och då hade jag ju ett nytt förhållande då. Och vi pratade om det, och då godkände hon att jag skulle bli förbundskapten. Så jag började där 88. Under Bengans tid som förbundskapten ökade både det mediala intresset och folkets intresse för handbollen. Detta var något som Bengan, genom att inkludera media i sina planer, själv hade en väldigt stor del i. Han släppte media väldigt tätt in på laget, och med detta hade han tydliga intentioner. Ja, det var ju att tjäna pengar till handbollen. För vi hade ju inga, när jag började så hade vi ju inga pengar överhuvudtaget. Utan vi fixade ju det själva, och vi tog med oss tjejerna på träningsläger ibland, och då fick vi betala det själva, och då hade vi fixat det gemensamt. Det tyckte jag var väldigt starkt. Och sen började ju TV4 och så att säga lansera oss, och jag tillät journalisterna att åka med i bussen när vi hade teambildningar, och fick vara med om all den glädjen vi hade, så de blev ju helt begeistrade. Det hade de ju aldrig varit med om. Alla spelarna var inte nöjda med det, men de fick vara det. Det var bara mitt krav. Han var ju väldigt utåtriktad och öppen, och han var väl först, så vitt jag vet, att låta sig intervjuas under matchen, eller låta tv-intervjua spelarna mitt under spelet. Det var ju ett nytänkande. Och det har väl bidragit till att handbollen blivit populär i Sverige. Den här närheten till media, och som vi lärde oss att leva med, det var ju positivt, och väldigt positivt ute i husen, om man säger så. Sen är det väl som så att framgång föder också medialt intresse, plus att det blir intresse i hemmet. Själv kan jag bara ta mig själv alltså som exempel. Jag tittar på all idrott i Sverige har framgång i, och tycker det är skitroligt. Har inte Sverige framgång, så tycker inte jag heller det är så roligt att titta, även om jag är fortfarande en idrottsnörd eller sportnörd. Men, och det är väl det också som man kan säga, att tack vare de framgångarna vi fick och vi hade under 90-talet, så hade också svenska folket väldigt höga förväntningar.
Och när man har det så, och förväntningarna går uppfyllelse, så blir man väldigt glad och tycker man det är jättekul att följa och titta på det. Och det tror jag är det viktigaste. Det har alltid varit bra förhållande. Nu kände jag ju honom personligen när han blev tränare i idrott, men han har alltid varit väldigt bra att ha att göra med för media. Om det var, han var nog helt enkelt bara snäll. Han ville att vi skulle vara med. Så vi ingick ju så att säga i, på den tiden när han började i landslaget så ingick ju media mer eller mindre i truppen. Vi åkte med på alla utflykter och var med på samlingar och allting. Sen blev det lite striktare på slutet när det blev mer media som bevakade landslaget. I början var vi ju inte så många. Ja, de ville ju hela tiden få mer. Och TV ville ju komma in i omklädningsrummet. Och det blev ju mer och mer närgånget på spelarna och så vidare. Så det var väl aldrig direkt så farligt när vi vann hela tiden. Men mot slutet förlorar vi också. Och då är det lätt att det blir grinigt. Och sen var det ju vissa journalister i TV4 som överskred sina, och även i tidningarna, sina befogenheter. Men då sa jag till dem.